geggmoppe alltså, då blir man snabb på sånt. Så där ja, börjar dra ihop sig. Mattias Jansson, Olle Lampinen Olsson och Björn Gunnarsson i första startled. Vi ska hålla ögonen på 83, 14 och 71. Längst till höger har vi Mattias och där! Ja, det ser ut att vara en jämn start va? Verkligen. Ja, Johanna kommer flygandes där. Johanna bara röker allihop. Eller men är det Björn på inne kan man säga? Nej, jo. Jo, jo det är Björn på inne. Björn, Johanna, Olle. Björn, Johanna, Olle. Jag ser man backar i starten. De är väl lite lurigare att komma iväg med de här än en vanlig sån här dieselmoppe. På, fast är de här också i och för sig. Men svårare att komma iväg. Ja. Björn sätter snabbt direkt. Ja, han har bra fart nu. Ja, bra fart där. Johanna håller andra platsen tror jag. Och Olle kryper ihop. In med armarna så tar du direkt. Men nu Olle blir uppvaktad. Och inte oj, bara uppvaktad. Oj, vad sent Mattias. Oj. Han, det där. Men Björn sticker. Ja, det gör han. Jag tror Johanna, du får nog passa dig. För att Mattias är nog man on mission. Olle på ytterna av Mattias här. Kan det ju funka? Stackaren går förbi Johanna på innen och Mattias. Bra gjort! Nu laddas det. Björn, gubbe. Aldrig i livet. Eller Mattias, han kanske inte är någon ungdom heller. Jag känner inte Mattias. Nej, han är inte särskilt gammal. Han är inte särskilt gammal. Då har han rätt att säga gubbe till Björn. Ja. Han suger in mycket där i inbromsningen. Ja, han är snabb. Han är snabb här och han är snabb där. Du får nog huka ihop det Björn, för annars så blir det krångligt för dig. Ja, kommer Mattias direkt nu? Ja, det gör han va. Får han den att hålla? Ja, det ser bra. Ja. Snyggt. Vi får se om någon kan svara. Mattias kommer upp i linjen. Lucka med en gång. Björn har väl inte riktigt det. Vi kör ju väldigt mycket olika motorcyklar i ett kör, men han har väl inte någon sån där superrutin på motor 3. Han det är väl något inhopp han har gjort någon gång emellan och tror jag. Ja, jag tror han har inte kört vända race den här säsongen. Nej. Så det men här gör han bra alltså. Han hänger på. Han hänger på. Ja, Olle kommer inte om Johanna. Gå på innen. Gå där och försöker. Ja, det gjorde han. Ja, det är ju vansinnigt bra gjort. Det där imponerar alltså. När man hittar ställen att köra om på så där det inte går att köra om. Ja. Det är ju sånt som imponerar på mig i alla fall. Ja, där ser man inte omkörningar ofta. Nej. Då kanske han kan bli ett hot mot Björn. Han var ju några tiondelar snabbare på kvalet. Ja, han tar in mycket på Björn. Ja. Så har vi det där med armarna bara. Oj, vad sent han bromsade där. Ja, bra fick det att funka också. Aj. Nu är han taggad. Ole. Olle är snabbast på banan. Han har satt en 48-3 och det har inte Mattias gjort. Han körde 48-4. Björn 48-9. Ja, Olle behöver komma förbi här fort. Ja. Men där blir det inte. Nej, men så sen som han var. Han tror mig. Han tar honom i chikanen. Ja, han fick en okej utgång där i alla fall. Ja, men så sen som han var på broms. Björn, du är rökt. Aj. Oj, vad sent han bromsade. Vad var det jag sa? Det var bättre att få spå det här. Ja, open tour, så det var inte. Det var ingen vidare. Nej, men ja. Ibland så stämmer det. Han kör hårt nu, Olle. Olle sätter igen hitets
snabbaste varv. I och för sig körde Mattias fort också, men Olle var 200 delar snabbare på varvet. Ja, då behövs det många varv för att ta i kapp. Det är ju så. Men då körde han väl om samtidigt. Nej, det gjorde han på detta varv. Men ja, det ser ut som att han har krympt mycket luckan nu. Olle kör 47-7. Han drog in 6 tiondelar på det här varvet. Ja, bra 47, jobbat. 47-7. Det är ju en klar förbättring på sitt kvar. Ja, det måste vara PB. Ja. Nu är han i solen. Nu. Siktet är inställt. Mattias Jansson. Nu ska vi se, 16 varv kvar. Jag tror att han är uppe och nosar om 3 varv. Ja. Det tror jag. När det är 13 varv kvar. Han är inte riktigt på detta nästa, men sen 1 varv till. Där har du. Han tar in mycket i sista sväng. Ja, det är han. Han kommer nog inte kunna gå förbi det här. Nej, det gör han inte. Trots att han bromsar sent. Men han kommer att suga i kapp en del. Kika lite försiktigt och göra ett seriöst försök om 2 varv. Ja, han har ju gott om tid på sig nu. Just det. Han är så ung. Han har inte det där liksom ron i kroppen att vänta, utan han kommer att försöka så fort det går. Han vill komma i mål så fort som möjligt. Han får köra superstock sen. Just det! Men om man tar en seger nu kommer han nog in med gott självförtroende i till nästa race. Sen tycker jag ibland så där att om man gör ett riktigt bra race på lördag, om man gör det riktigt, riktigt bra, så är det lite svårt tycker jag. Att tagga om så att man liksom, jag har redan levererat den här helgen. Ja. Svårt. Men Olle var inte nöjd med gårdagen. Det var han inte. Nej, han tog escapen på racet och det ångrar han ju. Det duger ju inte alltså. Det duger. Rycker Mattias lite igen. Jag vet inte riktigt vad han sysslar med Olle, men jag tycker det ser ut som att han tappar i varje sektion. Ja, Mattias kanske hade mer att ge. Kan vara så. Han får en depåsignal. Ja. Öka och så bara han gör det. Ja, det blir inget omkörningsförsök det här varvet i alla fall, så. Men Mattias är snabb på baksidan. Det är så. Han har ju svarat nu och också kört en 47a. Olle kör i och för sig skapligt också. 48-1 på sitt sista varv. Så han kör inte på något vis långsamt alltså, men... Ja, nu är det 0,8 sekunder mellan Mattias och Olle. Och sen då har Olle 4,8 sekunder ner till Björn. Sen har vi Valdemar Mellgren, Johanna Innefors, Emma Hellström och Henrik Andersson. Och den skakade för Valdemar. Björn, men inom skotthåll kanske om några varv. Ja, det är dumt. Vi ska se vem som kör snabbast av dem. De ligger och kör 48-6, 48-7 båda två, så det är ganska likt där. Ja, nu tog Olle en tiondel igen. Ja, men han hämtat in. Ja, han bromsade sent där. Där är han ju enastående stark. Sen är han inte riktigt lika bra här på något sätt. Nej, han måste få till vänster här då framförallt. Ja, det ser bättre ut än varvet. Vi
se. Diffen var 0,7 sekunder på förra varvet och det, ja, det är väl det det är nu ungefär också om man tänker. Ja, 0,5. Han är lite, lite närmare, men inte slagläge alltså. Nej, inte än. Nej. Men han gör ju 20 meter i varje gång, jävla på rakan. Men du kan förvalta det lite till. Alltså, det är ju inte sen på bromsen. Ja, visst. Ja, utan att klanta till utgången också, det är också sent. Ja. Det gäller ju att få till det också, det gör han bra. Ja, han har bra fart med sig genom hela 20 meter. Absolut. Det var snabbhögen här, han är lite feg. Lite någonting där så. Det är väl under armbågarna som jag pratar om. Kanske är det att han borde kura ihop sig lite mer. Ja, det kan säkert göra en tiondel kanske. Ja. Ni var kvar. Nu är det bara 3 tiondelar mellan. Ja, det är tajt. Han har verkligen inte gett upp hoppet, Tobbe. Sen har ju då Johanna Innerfors är ju verkligen tajt i hälarna på Valdemar Mellgren. Ja, det är här. Ja, framförallt i snabbhögen, ja, så tappar han mycket. Ja, högbordan där är inte Olles favoritkurva. Sen, ja, 4 tiondelars avstånd den här gången, det är där det är alltså. Ja. Så bromsar han upp i bakhjulet bara. Helt, ja, fantastiskt. Fantastiskt. Björn Gunnarsson passerar, Valdemar passerar, Johanna passerar. Det är en halv sekund mellan dem bara. Nej, fint. Han kör aggressivt med överkroppen, Valdemar Mellgren, där han syns knappt. Nej. Men när han, man filmar från utsidan, han är djupt nere. Nu är Olle nära. Ja, nu blir det läge. Olle. Ligg kvar. Och nu går det ut bra. Ja, nu bromsar han om. Ja, det gör han. Eller också. Nej nu. Kände han honom komma där och släppte ut lite grann där kanske, Mattias? Ja, jag tror han såg på innan. Ja, så kan det vara. Men där måste han ju ha fått ihop baksidan på banan lite bättre än vanligt där. Ja, eller Valdemar inte fick ihop det. Så kan det vara. Så kan det vara. Men ja, han var 3 tiondelar. 47,9 körde Mattias. Ja, då kör man ju fort. Ja, men det gör man ju. Men Olle körde 47,6. Oj, så ja. Att... det var där han hittade 3 tiondelar. Nu då? Nu kommer han igen. Han har börjat hitta runt här. Ja. Han väntar ett varv till. Ja. Kan han ha lärt sig, Mattias? Du måste hålla ångan uppe senare och se döden i vitögat innan du bromsar. Alltså, för att... nu... det var ju inte liksom... ja. Nu var han ju inte i närheten av att ta de där 20 metrarna som han gjort tidigare, var Olle. Ja, den här gången tror jag att Olle släpper iväg han som han blev igår. Oj, det är Valdemar som har gått omkull där. Det här ligger ju ingen hojdå. Alltså. Mycket gulflagg nu. Tack. Ja, här får de... det här kommer nog behöva rödflaggas, ja precis. Ja, red flag, oj, ja. Synd för Olle, då blir det väl Mattias som tar det här. Ja, det blir nog. För här blir ju ingen omstart, och så lite kvar. Ja du, det är den där. Här måste ju nästan ha hänt... där ligger hoj, det är inte ofta man ser en hoj liggande där. Det måste ju ha hänt på något sätt, fått något... man viker över ifrån höger till vänster där, att den har kastat till och kastat av. Ja, det känns så. Ja, föraren okej i alla fall. Valdemar Mellgren som gjorde det här så bra. Ja, tråkigt. Ja, verkligen.
Verkligen. Det var underhållande hela vägen. Ja. Men ja, när föraren är okej så är det här en del av det hela. Men det har inte kommit upp något om det blir omstart eller inte, men finish, ja, står det här. Målflagg, ja. Ja, målflagg. Precis. Ja. Men jag travar iväg till min lilla prisutdelning, så tar du och kollar vad det blir för resultat som dyker upp här om en stund. Ja. Fina grejer, säger vi Oliver. Så, då har vi fått ett resultat också. På första plats har vi Mattias Jansson, tvåa Olle Lampinen Olsson, trea Björn Gunnarsson, fyra Johanna Innefors, femma Emma Hellström, sexa Henrik Andersson och sjua har vi Valdemar Mellgren och åtta William Tektlund, men han verkar inte ha kommit till start.